Okej, vi kör lite Darkwing Duck. Visar orättvis med Darkwing Duck här. Jag blir skadad. Och blir skadad. Ja, nu syns inte så jävla bra. Åh, så kommer jag dö nu igen bara för det. Okej, men vi ska se. Spela igenom lite så ska jag visa jävla orättvita spelet ibland. Så... Jag vill ha min två filmer för de är så jävla långsamma på att skjuta det här spelet. Ja, spring förbi, spring förbi, spring förbi. Så. Ja. Okej. Okay. Som enda ord, nu är jag skadad. Och praktiskt, alltså kan jag inte gå igenom det eller? Men då menar jag att jag är skadad och typ så här. Man brukar ofta ha en liten process med att man är odödlig när någon har skadat en under en stund. För att så här, inte kunna typ dö på kuppen bara för att man fastnar med den där kuken. Fastnar med kuken, det brukar man göra ibland. Så liksom skulle underlätta spel lite. Men det är jag ju fan lite Darkwing Duck. För att han är kuk. Och vi vet ju alla hur ändå det är. Kom igen. Okej, det är så jag gör för att komma förbi den jäveln. Och så... Ja, bra. Okej, kuk på dig. Vi spelar vidare. Kom igen. Jag har klarat en bana, jag vet inte. Åh, inte den här jäveln. Har så jävla tid att döda. Fan vad hård alltså. Åh. Nej. Hoppa för tidigt. Fuck you.